Ja, det slutade med en fjärde plats, 4 sekunder från pallen idag. Är du glad eller är du bitter? Jag är både och. Det är som självklart surt att inte komma upp på pallen, men det är ändå väldigt skönt att få till ett bra resultat här i Norge med tanke på hur gårdagen var. Ja, du var lite krasslig då, förstod jag. Men kan du berätta lite grann om dagens lopp? Dagens lopp var rätt så intensivt i början, följt av en del utförsträckor. Och sen efter kartvändningen så var det mycket bredspår blandat med hetsigt smalspårsåkande. Så att de hade gjort det så att de som inte var med på kartan på slutet bommade. Och ja, jag höll i kartan och gjorde det inte. Hur länge får vi vänta på den första pallplatsen? Förhoppningsvis nästa vecka om allt stämmer bra.